Uppgift nummer 40. Figuren visar grafen till funktionen f av x är lika med x upphöjt till 4, subtraherar med 4x upphöjt till 3, subtraherar med 8x upphöjt till 2 plus 60. Bestäm extrempunkternas koordinater. Oj. Så har vi koordinater då, så har vi, det blir 4. X upphöjt till 3. Och vi får se om vi klarar den. F prim x är lika med 4x upphöjt till 3. Subtraherar med 12x upphöjt till 2. Subtraherar med 16x. Okej. Och det ska vara lika med 0. Så har vi 4x upphöjt till 3. Subtraherar med 12x upphöjt till 2. Subtraherar med 16. Är lika med 0. 16x. Och vad heter det? Gemensam faktor är 4x. Hoppas jag att ni ser det. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 3x. Subtraherar med 4. Är lika med 0. Och 4 är, vi har negativ 4 och positiv 1. Så vi förväntar att vi har 4x. X subtraherar med 4. X adderar med 1. Är lika med 0. Vi förväntar att x är lika med 0. X av 1. X av 2 är lika med negativ 1. X av 3 är lika med 4. Vi förväntar dem. Jag gör det med, vad heter det nu då? Faktorisering. Men 3b kanske inte ingår faktorisering. 3c kanske det. Men 3b. Då tar jag med lösningsformel då. Då har jag här. Så har jag negativ 3 dividerat med 2. Adderar med och subtraherar med roten ur. Negativ 3 dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar med negativ 4. Så har vi 3 halv plus minus roten ur. 9 fjärdedelar. Addera med. Om jag förlänger den med 4 så får jag 16 fjärdedelar. 4 och 4 där. Så får jag 3 halv plus minus roten ur. 25 fjärdedelar. Så får vi, det kan vara bra så. Så har vi x är lika med 3 halv. Nej, jag behöver inte halv nu. 3 plus minus roten ur 5 är 25 är 5. Dividerar med 2. Roten ur 4 är 2. Så har jag nu x av 1 är 3 minus 5 dividerar med 2 är lika med negativ 1. X av 2 är lika med 3 plus 5 är lika med 2 är lika med. Vad säger jag? 3 plus 5 dividerat med 2 är lika med 4. Jag ska ändra beteckningen så att ni blir inte förvirrad. Jag skriver den här som x av 3. Och ja, sure. x av 2 och x av 3. Förlåt. Då så. Så vår x av 1 är 0 redan. Så ser ni det redan. Så har jag gått igenom även på figurformen. Så koordinater skulle vi behöva. Så f av 0 är lika med 60. Det vet ni redan. Det är bara den 60 kvar. F av negativ 1 är negativ 1 upphöjt till 4. Så tar jag 4 multiplicerar negativ 1 upphöjt till 3. 8 multiplicerar negativ 1 upphöjt till 2. Och där är 60. Så det här är 1, subtraherar med negativ 4, så det blir 4 där. Och sen subtraherar med 8, och där är 60. Så har vi, vad blir det den här nu då? 53, det här är 57. F av 4, så har vi 4 upphöjt till 4, subtraherar med 4, multiplicerar med 4 upphöjt till 3. Subtraherar med 8, multiplicerar 4 upphöjt till 2.
där är 60. Den här är 0. Alltså 4 och 7 till 4 också. Så har vi 16 multiplicerar med 8. 16, 32. 32 multiplicerar med 4. 8, 128. 128 plus 60 är lika med 188. Jag ska räkna den med min räknare så att det blir säkert. Nej, det var negativ, förlåt, säger du. Så blir det 68 ska det vara. Negativ 68, säger du. Det fel direkt där. Men jag tittar nu. Negativ 8 multiplicerar med 16. Är där med 60. Negativ 8, det negativ 8 multiplicerar med 16, och där med 60. Negativ 68, som jag har sagt där. Negativ 68, f av 4. Så koordinaterna, extrempunkternas koordinater, vi har 0 och 60. Negativ 1 och 57. Positiv där i alla fall. Negativ 1, 57. Var bra. 0, 60. Var bra. Därför det högre. Ja, jättebra. Och sen har vi 4 och negativ 68. Ska kolla här. Ja, 4 och negativ 68. Så här finns det. Här finns det. Och här finns det. Vill man berätta vad det är för extrempunkter så har vi 0 och 60. Där är maximi. Där. Så är det maximi där. Maximipunkt. Och negativ och 57. Det är minimi. Förlåt. Punkt. Och här är det minim igen. Så. B och C löser jag i en annan video.